Det var spännande in i det sista. Igår eftermiddag såg det ut som om den republikanske utmanaren Adam Laxalt hade vunnit över sittande demokrat Catherine Cortez Masto. Men när poströsterna räknats från Clark County där Las Vegas ligger stod det klart att Cortez Masto vunnit. Nu har senaten 50 demokrater och 49 republikaner. Vicepresidenten Kamala Harris har utslagsröst. Det betyder att även om republikanerna vinner kommande andra valomgång i Georgia har demokraterna majoritet, även i ett läge då varje parti har 50 senatorer var. USA:s president tycks lättad. I know I'm a cockeyed optimist. I understand that from the beginning, but I'm not surprised by the turnout. I'm incredibly pleased by the turnout. And I think it's a reflection of the quality of our candidates. And they're all running on the same program. Av kongressens två kamrar har demokraterna nu med nöd och näppe säkrat senaten. Men republikanerna leder matchen om representanthuset där valet ännu inte är klart.